Okej. Okay. Tanken var att han skulle komma hit ikväll, men vi lyckades tyvärr inte med det. Så att vi tänkte att vi skulle köra upp han live på bild här, men tekniken lyckas inte. Så att vi har fått ett litet klipp som vi gärna vill visa. Och vi höjer upp ljudet och alla är tysta. Hejsan allihopa. Tyvärr kunde jag inte vara med idag, men skicka gärna en hälsning till er där jag önskar er ett stort grattis, ett stort lycka till med den nya Volvo-butiken och ta hand om era kunder, se till att sälja så många Volvo det går och lycka till på Bilja och Volvo. Ha det bäst. Hejsan allihopa. Tyvärr kunde jag inte vara med idag. Han brukar vara lite tjatig, den gubben. Bättre än så blir det inte, va?